Michael Ronda! Mike, who? Mike, who? Wow. Du är Simon för tillfället. Berätta för oss vem du är på 7 sekunder. Då kör vi! Jag ska spela Simon som är en riktigt cool karaktär. Han är väldigt generös. Han älskar vatten. Han gillar verkligen delfiner och mat. Han älskar musik. Hans bästa vän heter Luna. Han är en toppen kille. Jag kunde inte alls spela gitarr innan, men jag lärde mig inför det här projektet. Jag menar, det är inte så att jag är en expert nu, men jag klarar av det så. I själva verket har inte Matteus många vänner, bara en. Tjena du Gero, hur är läget kompis? Nej, bolar, är allt bra med dig eller? Ja, det är fantastiskt sångare. På 7 sekunder ska du berätta lite om din karaktär. Han är Matteus bästa vän, bytt ut de mest populära killarna i hela skolan. Lite rebelliska, men menar ändå ganska känsliga. Och nu tror jag 6 eller 7 ja, sekunder redan har gått. Han är min bästa vän, jag gav honom lite extra tid. Hej då allihopa. Ja, jag vet vem han är. Han är jättebra pappa. Här är Lunas första vän och hennes nya värld. Alltså efter att hon flyttat och sen kommit till Blake. Hon blev typ min bästa vän, eller inte typ. Och hon är min bästa vän. Soy Luna, på Disney Channel.